Ja, vad det kan betyda mycket för barn att ha en morfar, en mormor, farfar eller farmor och framförallt ha kontakt med dem. Lasse Berghagen som har barnbarn har gjort ännu mer av den här relationen, nämligen gjort barnböcker. Och nu kommer den fjärde. Välkommen hit. Tack ska du ha. Och det är Filippa och morfar på utflykt. Först ska du få ett påskägg. Nej, men. Ifrån min älskade Eva. Din älskade Eva, hon tittar på dig nästan varje dag. Vad trevligt. Tack Eva, verkligen. Men du, det var bland det vackraste jag sett här på skägg. Det är Fabergé. Ja, ja, som är de finaste. Ja. Tack Eva, det var härligt. Du, är du en sån där härlig morfar som det är i boken? Jag lägger dem under här. Nej, jag vet inte. Jag... En lekmorfar ser det ut som. Ja, nej, men det stämmer inte. Utan jag tycker det är kul att skriva. Ja. Och Filippa har ju sagt, eftersom det är fyra böcker, att ja, men det där har vi ju aldrig gjort morfar. Nej, hon sagt det. Så nu ligger det lite tryck på det, att nu får du göra de här grejerna. Ja, jag vet inte, jag hittar på. Men du, för vi måste ju titta, det är också fantastiska illustrationer av Kristina Grundström. Om vi börjar titta på en bild här, hur porträttlik hon har gjort dig. Ja, och det har jag inte bett henne att göra, utan det har bara blivit så. Och där är Eva också i bakgrunden. Mm. Och det här är ju då Filippa förstås, som är lite rastlös, så där som barn är, vill hitta på något. Och då blir det inte dataspel och sånt, utan något helt annat. Ja, då bestämmer vi att vi ska göra en utflykt. Ja. Och hon säger flykt ut först, men det blir utflykt till slut, och vi sticker ut med min gamla bil som också finns i verkligheten. Mm-hmm. Ser den ut så där, din gamla bil? Ja, det är en A-Ford 30. Oj. Ja. Och den har vi haft mycket kul med, hon och jag. Och där åker ni ut på landet verkligen med taggtråd och stängsel. Och... Du får läsa, för att det är väldigt fina texter som följer verkligen. Så att jag kommer rätt här bara. Nu har de åkt ut. De har åkt ut på utflykten i den där roliga bilen. Och så kommer de till en vacker plats och lägger sig på en filt och ska äta bullar och dricka saft. För man måste ha matsäck. Ja. Och så drömmer, lägger de sig, och så somnar de båda två. Och de tittar upp mot himlen och ser massa moln. Och bland annat ser de en stor ko. Och visst är det konstigt, säger Filippa, de är så långt borta och så, ändå så nära. Och så somnar de och så vaknar de. De hade sovit länge när de väcktes av ett konstigt mumsande ljud. Alldeles bredvid dem på filten stod en kossa och en kalv. Och djuren smaskade på mormors goda bullar. Det där är komolnet, mumlade Filippa sömnigt. Men morfar får upp. Nej, det är en riktig ko. Tjula hoppsan, ropade Filippa och viftade med armarna. Försvinn härifrån, din dumma kossa. Låt bli våra bullar. Morfar tog Filippa i handen och så sprang de så fort de kunde. Men kossan och hennes kalv kom efter. Morfar ålade sig snabbt under staketet och hoppade in i bilen, och så stängde de dörrarna. Djuret tvärstannade precis vid stängslet och blängde in genom bilrutan. Hur ska vi få tag i filten, frågade Filippa. De ser ju så arga ut, korna. Och sen tror jag inte det är ännu mer bilder där, och jag förstår. Nej, och det här är ju så härligt, för att är det inte så att ni har egentligen aldrig träffats, va? Nej, men det är det märkliga. Ja. Alltså hon... Alltså Kristina Grundström som har illustrerat. Ja, och jag är så glad att jag höll ut, för hon tackade nej först. Hon hade inte tid, hon är lärarinna. Ja. Och hade annat att göra, men jag gav mig inte, och till slut så föll hon till föga då. Och hon bor i Malmö, och där hon är lärare också. Och jag har inte varit i Malmö på fyra år. Ja. Och vi har alltså aldrig träffats. Nej, det är faktiskt. Men jag skriver texten, så skickar den till henne. Ja. Och så tecknar hon, och jag har inga kommentarer. Hon gör det så suveränt bra. Ja. Så att en dag ska vi ses. Jag lovar det. Ja, det måste ni ju. Äta bullar och dricka saft. Och åka med din bil. Ja, den precis. Är helt underbar, den här bilen. Men du, Filippa då? Har hon bidragit också med det här? Ja, hon bidrar med sin personlighet, sin glädje. Hur gammal är hon nu då? Nu blir hon 12 i augusti. Mm. Och är en oerhört charmig tjej som faktiskt sitter i TV:n, var i kameran. Ska vi se. Där. Hej Filippa. Hon sitter och kollar förstås. Ja. Och ser om du sköter dig. Ja, jag vet att hon tittar.
Och hon har mycket för sig med dans och sång. Och, ja. Men du, det här, är det här lika roligt som att skriva låtar? Det har väl kommit till på så sätt att jag inte under perioder haft några idéer för låtar. Mm. Och blir lite rastlös om jag inte har någonting för händerna. Mm. Och då sa Eva, skriv en bok om Filippa och dig. För ni har ju så kul ihop. När hon är uppe på landet framförallt. Och då blev det 4 böcker på en gång. Faktiskt. Ja, då bara kom de. Bara kom, ja. Men du, det, här är ju Filippa inte 12 utan hon är lite yngre. Hon kommer, det ska ju bli 6 böcker mm. har vi sagt. Och, eller det är målet i alla fall. Mm. Och någon gång har ju Filippa också sagt att varför blir jag inte äldre? Jag är ju äldre. Och jag har sagt att Pippi Långstrump blev ju aldrig äldre. Nej. Utan du får nog ha den här åldern hela tiden. Vad är det då? 5-6 år? 6 år tror jag. För ja. Det är en väldigt rolig ålder också. Det är en rolig ålder. Man är så fri på något sätt som barn. Ja. Men du, är det där du bor? Är det Roslagen eller vad kan det vara? Nej, vi hade en gård uppe i Dalarna, en släktgård. Mm. Och den sålde vi faktiskt i somras. För att åren går mm. och när man ska börja anställa folk och klippa gräs och måla och så här, kände jag att det här går inte längre. För det hade du gjort tidigare själv. Ja, exakt. Mm. Så att nu är vi fria. Vad har du sommarställe? Jag är ute i skärgården, ja. Men det är, att äga innebär ju mycket jobb. Men du tycker om att ha gäster? Ja. Ja, bra. Det var det jag tänkte. Ja, det gör jag verkligen. Det tycker jag. Du får komma och hälsa på. Ja, ni får komma och hälsa på. Nej, men det är också för barn tror jag härligt att ha minnen av att ni hade en plats. Ja, verkligen. Som ni kunde samlas på. För det är ju det många barn längtar efter. Det ska se likadant ut från år till år. Ja. Inget ska förändras. Nej, och jag har väl varit likadan. Och mm. Svärdsjö förändras ju. Mm. Som sker nu på landsbygden är ju väldigt tragiskt mm. med att det försvinner bank och post och sånt där. Mm. Men du har så rätt, för Filippa när hon såg boken och såg A-Forden mm. så sa hon, vad roligt att du tog med den. Nu kommer vi aldrig att glömma den. Nej, för den finns kvar. Den finns kvar, ja. Vad står den på här i stan? Den är på väg, hoppas jag, till ett bilmuseum i Örnsköldsvik. Jaha, ja. Och hur gammal är den? Den är från 1930. Fantastiskt. Ja, visst. Ja, och nästa bok har du redan klar i huvudet? Eller ja, de kanske ligger på rad här? Nej, ja, jag sa att jag har inte skrivit klart den och går och grunnar på vad det ska mm. bli. Mm. Nu ska jag ut på lite turné i sommar. Jag ska till Dalhalla med Kalle Moreus bland annat. Oj, och det är ett fantastiskt ställe. Dalhalla. Ja, visst. Mm. Så att det blir väl det i sommar. Så får vi se till hösten om man kan hitta på något nytt. Mm. Filippa har lite idéer. Jaså? Idéer för något helt annat? Nej, för boken. För boken? Ja. Vilket roligt samarbete. Ja, det är er hobby. Filippa, det där gör du verkligen bra för att hålla morfar vid liv ordentligt. Hålla honom på fötter. Ja. Du, den här boken som sagt är den fjärde. Du är välkommen tillbaka till nummer 5. För det är många som har det är många som gillar dina böcker och inte minst de här illustrationerna som vad skojigt. Är fantastiska. Ja. Ha en riktigt trevlig påsk, Lasse. Du med mm. och ät inte upp allt nej, godis. Och mitt ägg här ja. Alltså, det är ju helt sanslöst vackert. Godis. Jag tackar så mycket för det här. Ja, nej. Det är du värd. Tack ska du ha.